Och innan vi släpper loss närverna hos Café Sundsvallsgänget ska jag bara påpeka att Glashuset klockan 20 efter nyheterna kommer att handla om försäkringar. Vad man får och kanske framförallt vad man inte får. Det verkar vara en hel del. Glashuset klockan 20 i TV2. Alltså. Barnprogrammen de hittar ni nu hos grannarna i kanal 1. och Nypremiären på Café Sundsvall får ni vara med om här i TV2.